På händerna går han och frivolter slår han, precis som han ser då. Vilken stjärna vill du ha? Tjena! Ja, vi måste väl skriva den där. Ja, vi måste väl skriva den där. Du är klar nu. Jag har försökt tänka på några grejer som vi skulle kunna utgå ifrån när vi... På händerna går han och frimotor slår han, precis som hans idol. Den sista filmen som han gav, vad den har smittat av. Ett smycke en gång önskar jag. Då pekar han upp mot skyn och sa: vilken stjärna vill du ha? Den killen är crazy. Vad är det som är? Önskar jag, då pekar